Ett fantastiskt mottagande har Hasse Alfredsons film Den enfaldige mördaren fått efter premiären igår kväll. Filmen som är byggd på ett kapitel i hans bok En ond man. Och i recensionerna hyllas inte minst musiken i filmen. Det talas om ett genialt musikval. Ligger under minne och är sedan tusentals år mina marker. Men detta är förborgat för de flesta. Jag har också ritat en linje i luften med mina ögons ljusstråle. Jag har gjort ett osynligt staket runt hela den egendomen. Och det är som inhägnat själva luften ovanför. Den enfaldige mördaren är historien om den harmynte ynglingen som tas för idiot och som livegen tvingas leva i elände likt ett djur hos traktens starke man. Det är historien om godheten och om ondskan. Det finns en ram till Hasse Alfredsons film. I det lantligt skånska Österlen hade på 30-talet en fascistisk rörelse börjat vinna terräng under ledning av en folkskollärare som spred läror om en renare ras. Den bakgrunden är rätt nedtonad här och filmens tidsbegrepp är rörligt. Det har blivit lika mycket en poetisk berättelse om den kalkylerande ondskan och den oskuldsfulla godheten. Den som har varit en från min synpunkt sett djupast tänkta filmen har väl varit den här Den enfaldige mördaren. Kuckelikul, nu ska du upp. Kom, kom, vakna. Jag har lite skoj. Upp med dig. Ta på dig den här klänningen. Du skojar lite. Va? Ja, vad fan du. Ta på dig klänningen, va? Nej, jag vill inte. Vad fan? Ta den där pojken och ta på dig klänningen. Jag vill inte. Gör som jag säger. Den enfaldige mannen som talar med, alltså Stellan Skarsgård, ja. I den här filmen, Den enfaldige mördaren, spelar du en riktigt osympatisk figur. Vem är han? Ja, han heter i filmen Höglund. Det är bara en figur som är sammansatt av olika historier som jag har hört och som jag har upplevt. Och han är huvudpersonen i en roman som jag har skrivit, eller slags roman jag har skrivit, som heter En ond man. Där jag i 7 helt olika sorters berättelser försöker skildra en fascistisk eller fascistoid människa. Och det är ett av de kapitlen som den här filmen bygger på, som heter Idiotens berättelse, ur den romanen. Och där ser man alltihopa utifrån den här harmynte pojkens synvinkel, så att man möter egentligen inte den här Höglund i andra situationer än de som den här pojken upplever honom, så man får inte egentligen någon förklaring till varför han är som han är. Men det är en person som uppenbarligen är skadad sedan barndomen, som har blivit ett känslokallt råskinn av en slags fascistoid människotyp, för att använda detta uttryck. Själva frågan hur man ska ställa sig till våldet har jag grubblat mycket över, säger Hasse Alfredsson. I filmen här så talar jag ju inte alls om hur ondska, så att säga, uppstår eller så, utan den finns där när det börjar. Men det är liksom det där moraliska dilemmat om man ska, om ett offer som slår ihjäl sin bödel och bödeln som slår ihjäl sitt offer. Alltså det är en slags moralisk skillnad på det. Och jag har tänkt på det lite grann till exempel i samband med Amnesty International som jag har jobbat med lite grann. Att där är det ju alltid det att de fångar som Amnesty adopterar, de ska aldrig ha varit invecklade i våldshandlingar eller så, för då blir de inte adopterade. Men när man ser som förhållandena är till exempel i El Salvador nu, så tänker man att det kanske vore lika bra att hjälpa dem med vapen som att hjälpa dem med förbandsmaterial. Hasse Alfredsons film får idag genomgående mycket starka lovord av kritikerna. En magnifik film, en av de stora i den svenska filmens historia, tycker Dagens Nyheter. Och Aftonbladet talar om Alfredsons underverk, en häpnadsväckande film, en domedagssaga svartare än digerdöden. Johannes Ekman var reporter. Handlingen är förlagd till 30-talet. Varför just 30-talet? Om man förlägger en sån här berättelse till lite längre tillbaks i tiden, så kunde man just i det här fallet lättare
åskådliggöra det förtrycket som en liten, som en liten by får representera hela världen. Men han kunde ju likväl ha blivit eller varit en diktator i något sydamerikanskt land eller så, men eftersom det är skildrat i en liten by så ännu på 30-talet så tilläts det mer av vad det kanske görs nu av sån maktutövning. Mm. Fast att jag är övertygad om att det finns sådan maktutövning och sådant beteende fortfarande, och en stor del av ramrättelsen är tagen från någonting som hände på 70-talet, så att det kan mycket väl hända nu. Och därför gjorde jag det att i slutet av filmen så vandrar den här mördaren, han vandrar liksom in i vår tid, han vandrar in i modern tid, och det var nog ett missgrepp, för de allra flesta fattar inte vad jag menar, de tror att det är ett rent misstag att det plötsligt står moderna bilar och sådär. Men det var som jag tänkte då när jag gjorde filmen. Hade jag gjort om den så skulle jag inte låta honom gå in i vårt, utan då skulle jag behålla i 30-talsstolen. Mannen som ständigt blivit utsedd till Sveriges roligaste spelar en ond man och gör en svart och otäck film som tar tag. Inslag ur Ekot 1982 med Johannes Ekman och även ur programmet som Stig Olin gjorde med Hasse Alfredsson 1987.